Gå upp på ett högt berg med ditt glädjebud, Sion. Ropa ut ditt glädjebud med hög röst, Jerusalem. Ropa, var inte rädd. Säg till Judas städer, er Gud kommer. Herren Gud kommer i all sin styrka. Han härskar med mäktig arm. Sin segerlön har han med sig. De han har vunnit går framför honom. Som en herde vallar han sin jord. Han tar upp lammen i sin famn och bär dem i sina armar. Han driver tackorna varligt. Efter gudstjänsten en adventssöndag för några år sedan var det en konfirmand som kom fram och frågade: vem är dotter Sion? Hon hade lagt märke till det där att den där Sion förekommer i många textläsningar och sånger och psalmer under adventstiden. Men vem är hon? Hon som nämns till exempel i texten vi läste här. Gå upp på ett högt berg med ditt glädjebud Sion. Ropa ut ditt glädjebud med hög röst. Hon som uppmanas att lyfta sin panna och att fröjda sig och att både lyssna till och ropa ut glädjebudskapet. Ett kort svar på den frågan, det är att det kan få vara du. Det är adventstidens och jultidens glädjebudskap. Att Jesus Kristus, Guds son, blev en människa som vi. För att vi skulle kunna bli Guds barn genom honom. Bli Guds folk. Bli de här lammen i den gode herdens jord som han tar upp och bär varligt i sin famn. Evangelisten Johannes skriver så här om Jesus. Åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Den fjärde advent, det är Jungfru Marias särskilda adventssöndag. Och vi blir påminna om det här med vad som var hennes roll i detta, att vi kan få heta Guds barn, att vi kan få vara dotter Sion. Hon tog emot Jesus på ett unikt sätt i sitt liv och blev hans mor. Men vi kan alltså också få ta emot Jesus genom tron på hans namn då och bli Guds barn. Få rätten att bli det. Rätten att bli får i hans jord. Att bli dotter Sion. Hon som gång på gång uppmanas nu att gå upp på det höga berget och ropa ut glädjebudskapet. Att fröjda sig och jubla och glädjas. Och se sin konung och Gud komma.